Det är skillnad på att ha en kuk och vara en kuk. Och jag är beredd att gå i döden, för ni är rätt att döda mig om jag inte har rätt. Krossa alla fönster, slå in hans fördom. Låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks. För någon som är en loser, ett riktigt jävla as. Ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as. Ett riktigt jävla as. Han har bränt alla tänkbara broar. Han har sänkt alla möjliga skepp. Han har kallat det äckliga hora. Han har till och med spräckt din läpp. Borta några veckor från huset, kommer hem med läppstift på kuken. Jag tror aldrig att han kommer att fatta, om du inte låter nävarna snacka. Han har alltid humör som en ostdjur. Blir han arg ser han rött som en soppljus. Macho killar beter sig som soppdjur. Ditter säger pang med ett blockljus. Denna gången är... Och allting är varmt, det är svårt.